Välkomna, hjärtligt välkomna, välsignat sabbat allesammans. Det är alltid med bävan som man står, man ska förkunna Herrens ord. Och med stor respekt och kärlek gör jag det också idag. Ända sedan jag var liten fick jag höra från många människor tala om för mig vad du tänker på hela dagen. Och vem du umgås med, då ska jag tala om för dig vem du är. Och det stämmer. Och jag tänkte att vi kristna, vi pratar så mycket om Gud. Men då vill jag själv för min egen del veta, hur känner jag denna Gud? Vem är han? Och vi har pratat tidigare flera gånger i olika predikningar om Guds härlighet, om Gud, om Jesus, om Bibeln. Vi har också kommit fram till att vi har ett viktigt uppdrag. Det är att förkunna evangeliet och inte minst de tre änglarnas budskap som innehåller hela evangeliet. Men vi kom också fram till att vi behöver utveckla vår karaktär. Och vi kom fram till, bortom allt tvivel, att ordet karaktär finns inte i Bibeln. Men vi förstod att härlighet är karaktär. Och vi förstod också att det du tänker på och som skapar känslor hos dig, om du stannar kvar i dem så bildar det din karaktär. Det är tankar och känslor i kombination bildar din karaktär. I antitypiska Israel så samlade Gud Israels folk i öknen på något som kallas för Yom Kippur, som är egentligen motsvarigheten till vad vi egentligen lever idag. Och det var en helig sammankomst och man skulle fasta och undersöka sitt hjärta, sitt sinne. Det var viktigt då i öknen och det är viktigt idag. Det var väldigt viktigt i typen som var lammet man slaktade, mannat man fick från himlen som symboliserar Jesus alltid. Det var viktigt att inte plocka på sabbaten, mannat som föll, för det hade fått för två dagar på fredagen, det räcker. Mannat ruttnade inte. Och Jesus i graven förmultnade inte. Han vaknade fräsch, levande och för evigt. Och vi är mitt i den sanna verkligheten idag. Vill du vara med att undersöka ditt hjärta, ditt sinne i en helig sammankomst med Gud? Undersök ditt hjärta. Är jag en sann kristen? Tänk vad som för sig går här. Talar jag vackert? Beter jag mig väldigt fint? Men har jag de rätta tankarna, motiven, syftet i varför jag gör en viss sak? Har jag de rätta, de ädla motiven? Är mina tankar, är dina tankar innerst inne i harmoni med lagens ande? Så fort som vi säger lag så blir vi lite nervösa, konstiga, rädda, oroliga. Min högsta önskan idag är att kasta ett nytt ljus. Att ni ska förstå vad lagen egentligen är. Det är inte alls som man säger där ute. Så då vill jag be och be med mig så att vi kan lyckas med detta idag med den heliga andens hjälp. Vill ni göra det? Min kära himmelske fader, vår fader i himmelen. Jag vill verkligen umgås med dig och mina bröder och systrar vill det också. Vi vill lära känna dig, Herre. Vi vill veta din vilja i vårt liv. Vi vill förstå vad du vill med oss. Men vi framför allt hade förstå och greppa din kärlek så att vi känner
vilken kärlek det är vi, att vi förstår den på djupet. Och min förhoppning, Herre, att som ett resultat av att jag lär känna dig och uppleva din kärlek, att jag kan älska dig tillbaka, Herre, och min nästa. Vill du, Herre, hjälpa oss? Vi ber innerligt. I Jesu namn. Amen. När du har de rätta motiven, då kommer du automatiskt att ha de rätta orden och de rätta handlingarna. Detta är kristendom. Kärleksfull, älskad och älskvärd. Äkta, attraktiv och själavinnande. Inte för att vinna poäng. Hur blir vi som Jesus i karaktären, i hans person? Hur ska det gå till? Det är enkelt. Jesus har lärt oss det. Vi kommer att se det några gånger här nu. Att älska Gud av hela ditt hjärta och förstånd och förmåga och själ. Och älska din nästa. Det är för egentligen det är också korset. Älska Gud och älska din nästa. Där är det också ett kors. Och vi sa tidigare i 2 Korinthierbrevet 3:18 så säger Paulus: genom att skåda härligheten vi förvandlas. 2 Korinthierbrevet 3:18. Det här ska ju många kristna ha som en nyckelvers i sitt liv. Om vi vill bli som Jesus. Genom att skåda härligheten. Vi förvandlas från en karaktär till en karaktär. Från härlighet till härlighet. Hur? Gud hjälpte oss med det. Han skickade sin son och gav oss det bästa exemplet. Nu ska vi se om jag lyckas med den här. Där. En underbar text. Kort men så laddad. Hebreerna 1:3. Det har vi pratat om tidigare. Jag ska bara påminna er och summera det. Att Gud uppenbarade sin härlighet, sin karaktär för oss i Jesus. Sonen är utstrålningen av Guds härlighet och hans väsens avbild. Paul menar att Jesus är den ultimata, slutgiltiga, fulländade uppenbarelsen av Guds härlighet och Guds karaktär. Ellen White skriver också i Reviewen Herald 1890: han var ett levande exempel på Guds lag. Guds lag, okej. Okay. Återigen ett laddat ord. Låt oss titta, varför är det på det sättet? Vi sa att karaktär är tankar och känslor i kombination. Vad sa Moses i 2 Mosebok 33:18 till Herren? Han sprang till berget efter en mycket dramatisk händelse. Fruktansvärt dramatisk. Han sprang till berget och sa till Herren: låt mig få se din härlighet. Vad svarade Gud? Jag ska låta all min godhet gå förbi dig, framför dig. Och jag ska ropa ut namnet Herren inför dig. Det här är den moraliska kvaliteten av Guds karaktär. Men vad mer sa Gud till Moses egentligen, efter att Moses först frågade honom: låt mig se din härlighet, och han sa: jag ska visa all min godhet. Titta vad Gud svarade honom igen, vad han sa till honom: hugg ut 2 stentavlor åt dig, likadana som de förra, och på dem ska jag skriva samma ord som stod på de förra tavlorna som du vad slog sönder. Så Mose hade slagit sönder de 2 stentavlor som han först fick av Gud. Och när han kom ner så hade folket redan lämnat och glömt Gud. Och börjat dansa runt den gyllene kalven. Då springer han för att förespråka sig till Gud: nej, förlåt dem. Om du inte förlåter dem, ta bort mitt namn från livets ord, livets bok. Men titta här vad Gud svarar.
Gud säger till Moses så här. När han säger, låt mig se din härlighet. Jag gjorde ju det. Jag visade dig min härlighet, men du slog sönder det. Gud visade hans härlighet i de 10 budorden. Hittar jag på det eller? Nej. Moses slog sönder Guds härlighet, Guds karaktär. Indirekt, utan att han visste om det. Hämta 2 nya tavlor så ska jag skriva det igen, en gång till. Skriva på dem, min härlighet, min karaktär. Så lagen, det är ingenting vi adventister hittar på för att vi älskar en lag som är så jobbig egentligen i början. Du ska icke, du ska icke, du ska icke, du ska icke göra det. Det är inte alls så. Jag hoppas verkligen att vi kan få ett nytt perspektiv om lagen idag. Det är min förhoppning. Lagen är någon sorts, det finns ett svårt ord, transkription, eller en beskrivning, en avskrift, en kopia av Herrens karaktär, hans härlighet. Så Gud har på de 10 budorden definierat och visat sin karaktär för oss. 5 Mosebok kapitel 5. Tänk, 5 Mosebok kapitel 5, där har ni 10 budorden. Det är ett bra sätt att komma ihåg dem om du inte kan komma ihåg det. 2 Mosebok 20, men 5 Mosebok kapitel 5, 10 budorden. Notera omedelbart efter att han ger de 10 budorden vad som händer, vad han säger. Dessa ord talade Herren med hög röst till hela församlingen på berget. Och vi är fortfarande på salighetens berg som jag började förra gången. Vi går tillbaka bara till Sinaiberget och sen nästa gång kommer vi tillbaka till salighetens berg. Och Gud skrev orden på 2 stentavlor som han gav åt mig, säger Moses. Vad svarade folket? Vad svarade hela Israel? Lyssna här. Se, säger Israels folk, och vi ska säga samma sak. Vår Gud har låtit oss se sin härlighet och sin storhet. Vad svarade Gud? Hade de rätt? Jag har hört de ord som detta folk har talat till dig. De har rätt i allt vad de har sagt. Så Gud bekräftar att de har rätt när de säger att de såg min härlighet i de 10 budorden. Det är Herrens ord, det är inte mina. Med andra ord, när Israel sa det i sitt svar, Herren vår Gud har låtit oss se sin härlighet, så sa Gud att de hade rätt. Så helt klart så är Guds härlighet uppenbarad i hans lag. Ellen White skriver i Reviewen Herald i februari 1890. Lagen som den uttalades i Sinaiberget var en avskrift av Guds karaktär. I God's Amazing Grace skriver hon sedan 80. Jesus Kristus härlighet som vi har talat om tidigare är uppenbarad i lagen. Jesus karaktär är uppenbarad i lagen som i sig själv är en avskrift av Guds karaktär. Hur mycket tydligare kan det vara? Så om vi ska förvandlas från härlighet till härlighet enligt 2 Korinthierna 3:18 måste vi titta på Gud. Och var ser vi honom? I Jesus och i hans 10 budord och förvandlas från karaktär till karaktär. Inte undra på att David älskar lagen. Hur kan man älska en lag som säger du ska icke göra det, du ska inte? Vi av naturen älskar inte sånt. Ett av de bästa sätten att undersöka om du är omvänd faktiskt, det är kolla vilken inställning du har till Guds lag. Vilken inställning du har till de 10 budorden. Det är ett bra sätt att undersöka om du är omvänd. Som jag sa, enligt Paul, Romarbrevet 8:7, vi är i fiendskap med Guds lag. Vi hatar den. Om inte Gud ger oss ett nytt hjärta, ett nytt sinne som gör att vi älskar Gud, kommer vi inte att tycka om den.
av naturen. Vi ser lagen, den hindrar oss från att göra det vi älskar att göra. Och vill att vi ska göra det vi inte vill göra av naturen, egentligen. Vi kan anstränga oss. Vi kan göra det av pliktkänsla. Vi måste, kanske för att vi vill gå till himlen. Eller för att vi ska bli aktade och älskade och respekterade. Det kan vi göra. Men det är inte lydnad. För att hålla de första fyra. Inte ha någon annan gud. Inte ha avgudar. Och bilder och statyer tillber dem. Inte missbruka Herrens namn och helga och helighålla sabbaten. Och sen, för att kunna göra de här fyra, måste vi älska Gud över allt annat. Över allt annat. Och jag avsiktligt sa måste. Därför att så uppfattas det. Men det är inte det. Vi kommer att säga att det är inte ett måste. Och för att hålla de sex andra, hedra mor och far, du ska inte mörda, du ska inte begå äktenskapsbrott, du ska inte stjäla, du ska inte vittna falskt, du ska inte ha begär till din nästas. Då måste vi älska andra människor så som oss själva och vara osjälviska. För vi, om inte vi lyder lagen av kärlekens motiv, om vi inte håller lagen för att vi älskar Gud och älskar vår nästa, så lyder vi inte. Och det finns inget nöje i att lyda. Vad summerade Paulus? Lagen. Romarbrevet 13:10. Lagens uppfyllelse är kärleken. Intressant. Denna lag som många använder just Paulus och just Romarbrevet för att säga att lagen är borttagen. Det är intressant. Lagen, alltså den uppfylls när du älskar. Så kärleken som Jesus kom till världen, han älskade fadern över allt annat och älskade dig och mig över allt annat. Och han levde upp, levde ut lagen fullständigt. Jag hoppas verkligen att vi kommer hit på sabbaten för att vi älskar Herren, för att vi älskar att vara tillsammans, inte för att vi måste. Det hoppas jag verkligen. Johannes, första Johannesbrevet kapitel 4, vers 8. Den som inte älskar känner inte Gud, för Gud är kärlek. Att hålla budorden och inte minst sabbaten som en plikt är inte att hålla budorden. Det är inte att hålla sabbaten. Sabbaten hålls och helgas av kärlek till Herren. Och självklart blir då lagens uppfyllelse kärlek. Herren Jesus Kristus, vår frälsare, vår skapare, vår fader. Och han som gav upp allt för oss. Han summerade den på bästa sätt som det var dagens text. Vi kan läsa den tillsammans. Matteus 22, verserna 37-40. När någon kommer och frågar, Herre, vilket är det största budet? Du ska älska Herren av din Gud av hela ditt hjärta, hela din själ och hela ditt förstånd. Detta är det största och främsta budet. Men så säger han någonting väldigt intressant. Det här var ju det största och främsta. Sen kommer ett som liknade. Du ska älska din nästa så som dig själv. Och på dessa två hänger hela lagen och profeterna. Kärlek, att älska. Lagen definierar den i termer av relation. Du har relation med de fyra första. Med de fyra första älskar du Gud och har relation med honom. Och med de sex andra älskar du din nästa och har relation med dem. Och där har du korset, det riktiga korset. Det är en relation. Hur ska jag kunna lära känna Bernie och älska honom oavsett om jag håller med honom eller inte, om jag inte umgås med honom och lär känna honom och om jag inte har Jesu kärlek i mig, om jag inte kan låna Jesu ögon och öron och titta och lyssna på Bernie? Håller ni med mig om det?
Bara då har vi en relation med Herren och känner honom väl. Bara då kommer vi att bli lika vår Herre Jesus Kristus i karaktären. Det kommer att finnas en ljuvlighet, en attraktivitet. Det kommer att finnas en älskvärdhet som folk dras till oss, men inte till oss. Till Jesus kärlek som finns i var och en av oss kommer de att dras till. Annars kommer vi oundvikligen att höra dessa ord som jag ber och vi alla ska be för varandra att vi aldrig, måtte vi aldrig höra dem. Gå ifrån mig, jag har aldrig känt er. Vi måste be varenda stund för varandra att vi aldrig upplever detta. Matteus 7:23 och Matteus 25:12 när han säger: och titta på ordet, älskade. Lyssna på ordet. Jag har aldrig känt er, ni laglösa. Johannes första brev, kapitel 2, verserna 3 och 6. Det är så tydligt och det är så tydligt kopplat till det vi har pratat om. Så här säger han i vers 3. Första Johannesbrevet kapitel 2, verserna 3-6. Att vi har lärt känna honom. Här kommer det. Vi vet att vi, av att vi håller hans bud. De som säger jag känner honom, men inte håller hans bud, är en lögnare och sanningen finns inte i honom. Men hos den som håller hans bud, hans ord, har Guds kärlek verkligen fullföljd. Så är inte lagen Guds kärlek fullkomligad. En av de bästa texterna, men också var väldigt svår och det tog mig lång tid att förstå. Det är Matteus 24, vers 12. Öppna med mig Matteus 24, vers 12. Jag har läst den på arabiska. Det var väldigt svårt att hänga med. Men när jag läste den på armeniska och engelska och svenska, då klickade det. Och när laglösheten ökar kommer kärleken hos de flesta att kallna. Matteus 24, vers 12. Titta här. På många översättningar står det: när synden ökar kommer kärleken hos de flesta att kallna. Men jag förstod inte riktigt vad det hela handlar om. Men om jag nu tittar så här. När laglösheten ökar, då byter jag det med ett annat ord. När lagens närvaro minskar, då minskar kärleken. Hänger ni med mig? När lagen, och vad handlar lagen om? Vad sa vi att lagen är? Ett ord. Kärlek. Kärlek. Jesu karaktär. Så när lagen som är kärlek försvinner, då försvinner kärleken. Så kallnar kärleken. Visst är det logiskt och det är så enkelt. Men när jag hade läst det på ett annat sätt så fattade jag inte mycket kopplingen. Men nu hänger jag med. När man tar bort lagen från sitt liv ökar laglösheten. Och eftersom lagen är kärlek, vad är kvar? Ingenting. En kyla som är fruktansvärd. Och jag ber att denna församling ska vara varmare och kärleksfullare. Jag vill inte prata om lagen, men jag vill använda lagen för att se vad det är som saknas hos oss. Äkta, uppoffrande kärlek. Att vi ger ifrån oss det som vi verkligen behöver och inte kan vara utan. Inte lite smulor av det som jag har. Det är inte riktig kärlek. Hur förkunnade änglarna i Lukas 2:13-17 att kungen hade kommit till ett litet stall där, till herdarna? Kommer ni ihåg det? Ära vare Gud i höjden, sjöng de. Och frid på jorden till människor hans välbehag. Titta, ära vare i höjden med de fyra första budorden. De fyra, ära vare i höjden med de fyra första. Och så med den sex andra, frid på jorden till människors välbehag. Hör ni vad som berättas här?
för oss. Det är vad Jesus kom för att säga till mig och dig. Han förkroppsligade, personifierade lagen som är egentligen en fantastisk sak. En underbar glädje att göra dig fri. Guds lag är i sin natur, skriver Ellen White i Stora striden, eller Från mörker till ljus, sidan 467. Guds lag i sin innersta natur är oföränderlig. Och titta här. Hebreerna 13:8. Jesus Kristus är i sin natur oföränderlig. Är densamma igår och idag är för evigt. Visst är det fantastiskt? Alltså lagen och dess givare båda är eviga och oföränderliga. Lagen är ju en transkription av Guds karaktär. Därför kan man inte förändra det. Inte minst det fjärde budordet. Så när våra älskade bröder och systrar tar söndagen och firar den och helighåller den, om de gör det, vi vill tala om för dem kärleksfullt, mycket ödmjukt: ni kan inte ändra de 10 budorden om ni inte samtidigt ändrar Guds karaktär. Eftersom de 10 budorden är en kopia av Guds karaktär. Det är Guds karaktär, kärlek. Ändrar man de 10 budorden så har man ändrat Guds karaktär. Och det gör man inte. Så döm oss inte om vi håller sabbaten. Vi älskar Gud och hans sabbat. Därför att Guds lag, som sagt, i sin innersta natur är oföränderlig. Den är en uppenbarelse för Guds vilja och karaktär som laggivare. Gud är kärlek och hans lag är kärlek. Det är de två stora principerna. Och kärlek till Gud och kärlek till nästa. Alltså lagen är att man uppfyller Guds kärlek. Jag vänder på steken. Kärlek är lagens uppfyllelse, men lagen är att uppfylla Guds karaktär, kärlek. Aposteln Paulus säger alltså att lagen är helig och budordet heligt, rätt och gott. Hur kan någonting vara rätt och gott ändå vara så obehagligt och hemskt och måste? Det är inte alls måste. Vi ska se snart här. Och det är en kunglig lag, fullkomlig. Ett nytt intressant ord. Frihetens lag. Det vill jag ta ett par sekunder om. En sådan lag som är uttryck för Guds sinne och vilja måste vara lika beständig som upphovsmannen. Så om David älskar Guds lag och vill begrunda den hela dagen, då måste det vara någonting intressant. Och det kan vi aldrig göra om vi inte har ett nytt hjärta som Gud fyller med sin kärlek. Och då blir det en nyhet, en glad nyhet, ett evangelium. Vi ska se att i lagen finns evangeliet. Och det är det jag vill komma fram till idag. Tala och handla så som den ska dömas efter frihetens lag. Vi pratade lite om i bibelstudiet om att det här med döma och förundersöka är dumt. Det låter hemskt om vi missförstår det och om vi använder det på fel sätt. När kan trafikreglerna, trafiksignalerna och trafikmärkena, skyltarna, när kan de vara frihet för mig? När jag följer dem. Vet ni, den värsta korrumperade polisen, vet ni vad han älskar? Som han vill bötfälla dig. Att du inte ser skyltarna. Han vill att du missar skylten, då kan han bötfälla dig. Men om du ser skylten, då är du fri. Och då ska vi titta, varifrån kommer denna tanke som Jakob kom med? Här, vi ska se här. Vi sa 5 Mosebok kapitel 5. Och det jag fick höra det av en predikant, och jag är jättetacksam för att jag fick höra det. Vi brukar läsa de 10 budorden och berätta dem från vers 3. Men evangeliet, friheten, finns i vers 1 och 2. Jag är Herren din Gud. Okej, det är min pappa. Och vad har han gjort? Han har fört mig ut ur slaveriet i Egypten. Han har befriat mig.
Och hur säger han då? Efter att han säger befriat dig, här har du min kärlek till dig. 10 budorden, är de ett måste? Är de hemska nu? Hur kan de vara hemska? När någon befriar mig från någonting. Du kör för fort, du blir stoppad, fängslad och du betalar böter och du förlorar körkortet. Så kommer Imre, en mäktig man. Han säger, jag går istället för honom. Jag betalar allting, går ut ur fängelset. Och här får du ett nytt körkort. Och gå och kör som vanligt. Nej. Gå och lev fritt genom att följa budorden. Följa trafikreglerna. Det är en befrielse som vi missar. Gud vill mena så här. Det här är evangeliet. Att jag är Yeshua. Jag är befriaren, frälsaren. Yehoshua. Herren som återställer allt. Herren som frälsar. Jag är Herren din Gud. Som har tagit dig från slaveriet. Egypten är en symbol för synd och slaveri. Och själviskheten och det onda. Ja visst, du brukade synda där, du brukade bryta sabbaten, du ljög, du gjorde allting. Men det är historia nu. Jag har en glad nyhet till dig. Jag har befriat dig. Jag har tagit ut dig ur detta slaveri. Så kom ut och lev enligt frihetens regel, kärlek. Och på hebreiska, och även på grekiska och faktiskt på armeniska, när du läser du skall icke, eller så här ska jag säga, om du älskar mig, du håller mina budord. Det låter som om du älskar mig, du ska hålla dem. Nej. Om du älskar mig, du kommer att hålla mina bud. Och samma sak här på hebreiska. Du kommer inte att synda. Du kommer inte att begå äktenskapsbrott. Du kommer inte att vittna falskt. Du kommer inte att ha begär. Därför att jag har befriat dig. Därför att min kärlek och min karaktär ska bo i dig. Jag höll dem, säger Jesus. För jag älskar dig, min fader. Och du ska göra samma sak. För jag kommer att skicka min ande. Och den ska bo i dig. Och den ska befria dig. Från den här gamla, gamla karaktären. Jag vill få dig ut ur detta tänkande, detta sinnelag. Ut ur detta sätt att tänka. För du är inte det längre. Alltså, andra Korinterna 5:17 är en mycket känd vers. Om någon är ny i Kristus, är han vad då? Sitt gamla jag? Ny i Kristus, men hur kan man vara ny? Ändå begå samma handlingar som förut. Eller åtminstone ha samma tänk som förut. Det går inte. Du ska komma ihåg sabbaten. Du ska minnas att jag har befriat dig. Du älskar den. Du brukade ljuga, men det är historia. Du ska inte göra det längre. Inget mer. Vi kan inte hålla de 10 budorden. Om du och jag inte är fria. Du kan inte. Om du är slav under ditt gamla tänk, ditt gamla sinne, du kommer inte kunna älska Gud eller älska din nästa. Och du kommer att vara miserabel där uppe om du går dit. För där uppe, eller sen här nere i Herrens rike, kommer att finnas människor som är osjälviska. Som älskar Gud över allt annat. Som hellre dör än att medvetet se honom i ögonen och synda. Och som egentligen älskar den andra mer än sig själv. Jag säger mer därför att så som dig själv, visst, så som oss själva. Men när du överträffar denna kärleken och ser den andras bästa före dig, då blir det mer. Jag ska läsa en bra text från revyn Harald 1897. Om världen kände till principerna för lagarna av Guds styre, om världen kände till det, om de lydde Guds bud, skulle de urskilja och uppfatta Guds karaktär i lagen och inte längre leva i fiendskap med honom. Men när människor vänder sig bort från lagen, har de inte några medel
och verktyg att urskilja Guds karaktär. Och följaktligen har de Satans karaktärs egenskaper istället som de vårdar och omhuldar omedvetet. Därför försöker Satan älska det ständigt förmörka, ha en negativ inställning mot lagen, prata illa om lagen, gömma undan den, därför att han vet att om Gud ser Guds karaktär i lagen, de skulle älska att fylla lagen. Så ett falskt budskap är bland annat en översättning som säger så här: Jesus gjorde slut på lagen. Nej, det gjorde han inte alls. Jesus uppfyllde lagen. Han fullbordade lagen, inte att han gjorde slut på den. Annars behövde han aldrig dö. Så man säger till exempel: prata inte om lagen, prata om Jesus. Ja, men älskade, tro inte att Jesus som ett mått, som en modell, är lättare och enklare. Titta på Jesu liv på jorden. Titta på Jesus liv på jorden. Det var inte lätt. Jesus var lagen personifierad. Satan vet mycket väl att Guds härlighet, som är karaktär och som är kärlek, uppenbarad i hans lag. Det vet han. Han vill väldigt gärna förmörka det och smutskasta det. Och väldigt gärna säga: nej, den är omöjlig att leva efter. Omöjlig. Men det är lögn. Jesus förstärkte lagen i bergspredikan. Om Jesus ville korsfästa lagen, why bother prata så mycket och så länge om lagen? Om han ville kasta bort den. Han sa inte bara att du ska inte mörda, du kommer inte att mörda. Om du är ond på din bror har du begått brott mot lagen. Inte bara att du redan går och ligger med massa kvinnor. Om du bara åtrår en kvinna som inte är din, som är någon annans, du har redan begått äktenskapsbrott. Hur kan man påstå något sånt? Att du överträder och bryter lagen redan i tankarna och känslorna, det är din karaktär. Tänk om, jag vädjar till dig. När tanken kommer, om du inte stannar i tanken, då är du fri. Men när du välvilligt, medvetet stannar kvar i den tanken, det är då du syndar. Jag har haft mycket diskussion med många så nej, jag kan inte låta bli att tänka och titta på andra kvinnor. Men det är inte det som är synden, att bara titta, åh, hon är vacker. När du tittar och ignorerar Jesus och heliga andens viskningar och åtrår, eller när du vill ljuga fast du vet att du inte ska ljuga och ljuger och fortsätter, det är då du begår synden, när du stannar kvar i den. David var kär och mediterar över den. Han bygger upp sin karaktär genom att titta på Guds lag som en manual, en bruksanvisning. Om du och jag idag skulle gå ut och intervjua människor, 7 miljarder människor kanske mer, vad är kärlek? Du skulle få 700 000 olika svar. Men Gud säger nej, jag berättar för dig vad kärlek är. Så här älskar du. Och det är de 10 budorden. Så Romarbrevet 12:2, Paulus säger: låt oss omprogrammera oss varje dag genom andlig bedömning av lagen. Det är så han menar. Låt dig tänka om varje dag när du tittar på lagen, älska Gud och älska din nästa. Ellen White skriver i Christ Object Lessons, som är Kristi liknelse, sidan 257, följande: den som får del av den gudomliga naturen kommer att leva i harmoni med Guds höga rättfärdighetsstandard, som är hans heliga lag. Återigen, den som får del av den gudomliga naturen kommer att vara i harmoni
med Guds höga rättfärdighetsstandard som är hans heliga lag. Detta är ett måttstock som Gud mäter människors handlingar med. Detta kommer att vara karaktärsprovet i domen. Så Gud i sin nåd gav oss inte bara en plan, en ritning och lämnade oss så här. Han gav oss en modell och det var Jesus Kristus. Och denna modell, Jesus Kristus, han är lagen fullkomlig gjord i en människokropp. Från en text blir den levande person ett levande exempel. Jesus blir ett levande exempel för oss. Så mitt råd och min bön till er, se på planritningen, se på Jesus och se på hans lag. Var inte rädda för lagen. Det är det bästa som finns. Det är så underbart. När du tittar på Jesus och läser texten, säger jag kommer inte att ljuga. När du tittar på Jesus och tittar på budorden, jag kommer inte att begå äktenskapsbrott. Jag kommer inte att döna någon. Jag kommer att älska dig min Gud av hela mitt hjärta och älska min nästa så som mig själv. Amen. Så Gud har gett oss detta. Och det finns ingen som kommer att säga, jag visste inte. Han gav oss måttet, ribban, han gav oss modellen, han gav oss beskrivningen. Och han gav oss en helig ande som säger, och bankar och knackar och viskar och ropar, jag är med dig, jag kan hjälpa dig. Bara öppna ditt hjärta för mig så ska jag hjälpa dig. Min bön är att när vi går härifrån, att vi inte tror på alla lögner om lagen. Det är inte att du ska lycka, utan du kommer att. Och jag kommer att älska dig mer och mer tack vare Herren. Och för din egen skull, jag ber dig älska mig mer och mer. Och älska Gud för som älskade oss. Gud välsigna er. Tack så mycket.